För det. Idag så är det den internationella dyslexidagen. och Upp till 10 procent av befolkningen har dyslexi, alltså betydande svårigheter. med att läsa och skriva. Mm, och det kan ta sig till exempel såna här uttryck. Bokstäverna som liksom hoppar fram och tillbaka. och huller om buller. om Det här kan ställa till stora problem för många inom skolvärlden. Bland annat. Varmt välkommen och god morgon säger till Katrin Folker som är förbundsordförande för Dyslexiförbundet. 10 procent, det är många. Ja, det är många som har problem med att läsa och skriva och där bråkstäverna bråkar och orden bråkar för dem. Och det är viktigt då att också uppmärksamma detta och få hjälp och få rätt hjälp under skolan för att få en så bra start i livet som det bara går för våra elever. Ja, för Det är ju det är så mycket som, som den som har dyslexi då i skolan påverkas av. Jag vet att ni driver ju bland annat den här frågan om att få rättvisa nationella prov. Mm. Hur tänker ni där? Eh, vi tänker att alla elever ska ha rätt att få använda sina hjälpmedel i alla delar av skolarbetet, även vid provtillfällena. Eh, som det ser ut idag så har då dyslektiker inte rätt att använda sina hjälpmedel vid till exempel de nationella proven och framförallt de här läsförståelseproven. Eh, och här är det jätteviktigt att våra barn får rätten att använda de här hjälpmedlen för att få samma förutsättningar som sin klasskamrat som sitter i bänken jämte. Ja, definitivt. Men vad är det för hjälpmedel det handlar om? Det handlar framförallt om uppläsningsdelar så att man kan få hjälp att läsa texten. Eh, du inte läser ju med öronen. En del läser med ögonen en del läser med fingrarna och alla sätter lika bra. Och det är viktigt att synliggöra och tydliggöra detta och att vi läser på olika sätt. Skulle du se det här som en typ av diskriminering att de här barnen inte får använda de här hjälpmedlen? Självklart. är det en diskriminering. Eh, du har ju inte samma rättigheter som dina klasskamrater. Du får inte samma förutsättningar till att tillgängliggöra dig texten och informationen. som du läser. Det går så enormt mycket tid och kraft att bara avkoda en text för ett barn eller för alla dyslektiker. Vilket gör att man då tar längre tid att läsa det är svårare att hänga med i innehållet. och Ska man då svara på frågor efteråt, när man inte har fått hjälp, att själva avkodningen och läsningen, så blir det ju jättesvårt att veta vad det är jag har läst. Ja, definitivt. Du har ju mm. själv erfarenhet ja. Katina, av dyslexi. Hur har det varit för dig? Eh, jag har haft förmånen att veta om att jag har haft dyslexi från första början i skolan. Mina föräldrar fixade en utredning för mig och det har hjälpt väldigt mycket. Det är viktigt att få en tidig upptäckt så att man kan få hjälp under utbildningen. Sen handlar det ju alltid om att det tar mer tid, det tar mer kraft att lägga ner på skolarbetet för att klara av att tillgängliggöra sig all information. Det påverkar mig fortfarande än idag. Min läsastighet är betydligt mycket långsammare än för andra. Det kan vara att man tar längre tid att läsa en hemsida, det är svårt att hitta rätt information på olika hemsidor och webbplatser. Och idag lever vi i ett informationssamhälle, ett digitalt informationssamhälle där det flödar ut information. Mm. Därmed det är väldigt viktigt att man är en snabb läsare. Och Här blir det problem. Men idag så sitter du här i, i Nyhetsmorgon. Mm. Du företräder en hel eh, organisation där andra, andra ord gått väldigt bra. Men Hur var det för dig i skolan? Vad var det svåraste? Det var jobbigt. att... Att läsa, och framförallt att läsa högt. Jag skämdes för att jag läste fel, jag skämdes för att jag fick kommentarer av att jag hade stavat fel. och sådana saker, Det hänger ju med i resten av livet. också Sen tog det ju mycket mycket längre tid att läsa igenom saker inför olika prov. och sådana saker Man behöver väldigt mycket hjälp och stöd. jag vet, Min mamma läste alla böcker och alla läxor högt för mig. för Det var det enda sättet jag klarade av att till och godgöra med den skrivna texten. Vad mm. glad man blir ändå att det har gått så här bra, men vilken kamp! Ja, det är en ständig kamp. Ja. Och det är många där ute som kämpar dagligen. Men... ja, Och kampen fortsätter? Kampen fortsätter, ja. ja vad tror du är det största anledningen till att man inte får använda de här hjälpmedlen i skolan? Dels beror det på en okunskap eh, i det hela. Att hur viktiga hjälpmedlen är för en bra start i livet. Och så. Sen När det gäller nationella proven så tror jag det handlar om Skolverkets syn på hur man läser, och att man inte räknar alla sätt att läsa som mm. läsning. Helt enkelt. Vad, vad tror du då? Kommer ni att lyckas med det här? Vad, vad är problemet att man inte får den här hjälpen? klart att vi kommer lyckas på ett eller annat sätt. Vi ger inte upp i första taget. Mm. Ehm. Sen handlar det nog också om att öka kunskapen av hur mm. man läser och att man läser på olika sätt. Ehm synliggöra problematiken i stort i så samhället, men även att utbilda lärare så att de får mer kunskap och kan finnas till hjälp för alla eleverna. Och Där och gör ni ett jätte, jättefint och stort jobb. Stort tack, Katrin, mm. för att du tack kom till oss på internationella dyslexidagen. Alltså. Mm.